allesammans och välkomna till en ny video på kanalen. Det kommer inte bli en vanlig video idag, utan idag kommer det inte bli typ så här underhållning, listor eller reaktionsvideo. Utan idag kommer jag bara dela med mig av en erfarenhet. Alltså, det hände det sjukaste igår kväll. Och jag kände så här, jag måste ta mitt ansvar och dela med mig av den här sjuka händelsen till alla som är på nätet, håller på med YouTube och... Ja, jag har lärt mig läxa och det är bara så att jag måste berätta det här för alla som känner sig träffade helt enkelt. Alltså, lyssna på dagens video och lär er och gör inte samma misstag som jag gjorde igår. Och vi kommer gå rakt på sak. Jag har screenshotat alla mail från gårdagen och så här är det. Jag håller på med YouTube, jag lever på mina sociala medier och... Det värsta som skulle kunna hända är ju att kanalen blir nedstängd av någon anledning eller ja, vad som helst. Att något skulle hända min kanal. Och igår kväll satt jag och kollade på Netflix och fick ett mail på min mail, alltså på min Gmail. Och där står det att det här mejlet kommer ifrån YouTube Support och det kan man ju få ibland så här som YouTube, att man får lite mejl från YouTube Support, hur månaden har gått och lite så här informationsmejl och allt är väldigt liksom seriöst. Igår kväll fick jag ett mejl och jag tänkte, jaha, vad är det här då? Hjärtat börjar bulta när jag läser. Jag kommer inte läsa mejlen rakt av. De står på engelska och vill ni läsa så är det bara pausa och läsa själva. Jag lägger in dem här så ni får se. Så det här var det första mejlet jag fick. Och alltså, mitt hjärta stannade. Det stod att vi har fått in lite klagomål om din kanal. Men ta det lugnt, vi kommer att granska din kanal först innan någonting händer. Alltså vi kommer inte stänga ner din kanal på en gång och bla bla bla. Och jag bara, what? Alltså vad snackar de om? Vad har jag gjort? Jag fick panik. Jag har liksom inga kopior, alltså att man har kopierat content eller någonting. Jag har liksom inte gjort någonting, jag har verkligen bara... gjort det jag gör här på YouTube. Så jag fick panik och kände så här, åh herregud, okej, vad vill de att jag ska göra? Och det de frågade då, när man skulle lite längre ner, det är då, de ville ha alltså kanalens namn, de ville ha om man har fått någon copyright, yes or no, och då lösenordet till mitt login. Och där kände jag så här lite så här, alltså vadå lösenord, om det är YouTube, de borde ju inte behöva, alltså, de borde ju verkligen inte behöva ett lösenord för att komma in på min kanal. Men tydligen så behövde de det. Jag tänkte, tyckte att det var konstigt, men jag kände ändå så här rädslan för att min kanal skulle stängas ner på grund av att jag är nonchalant. Det är ju inte värt. Så att jag svarar ju direkt. Jag får till mail från YouTube Support. De säger att vi har försökt logga in men det är fel användarnamn eller fel lösenord. Jag fattar ingenting. Vadå fel? För jag är själv, för jag hade testat om och om igen så att det liksom fungerade jag skrev, för ibland så kan man ju vara lite trött i huvudet och skicka fel lösenord, men jag skickade rätt, jag bara men nej, det är det här och det här. Och jag fick då det mejlet att det funkar inte om du inte skickar den här svarskoden. Du kommer få en kod på din telefon som du måste skicka till oss. Om du inte skickar den inom 24 timmar så kommer din kanal att stängas ner utan att de ens har granskat den. Alltså, fattar ni paniken? Och då visade det sig att de hade skickat kod till mitt etiopiska nummer. Och jag är ju i Sverige nu, så jag fick ju aldrig koden. Och jag skrev ett mejl, jag bara, men jag har inte fått någon kod och typ bla bla bla. Och då skrev de, du måste ändra ditt lösenord. Eller du måste ändra ditt telefonnummer så du får rätt och bla bla bla. Och alltså, herregud. Det första mejlet de skrev att jag måste verifiera mig. Jag tänkte ändå att det här är legit för att, vadå? Alltså, vem kan... Alltså skicka koder och sånt via telefon om det är fake. Men ja, var försiktiga hörni. För att efter att jag hade ändrat telefonnumret då fick jag ju koden. Så att det stämde ju då. Jag fick ju rätt kod och så angav jag ju den. Och då kunde de logga in. Men det sjuka var ju att efter att de hade sagt att vi måste verifiera det genom den här koden vi kan skicka till dig. 13 minuter senare, du har inte verifierat så vi kommer stänga ner din kanal. Skicka dem ett mail, alltså det här. Och alltså ni förstår inte paniken. Jag alltså satt och grät. Jag satt och grät. Du vet man har, jag jobbar så hårt med YouTube och byggt upp min kanal och alltså jag fick så mycket svettningar och kände så här, det kan inte bara vara över. Och då skrev jag ett mail, jag bara, men hur kan ni skicka ett mail en tidpunkt och säga att ni behöver en kod 13 minuter senare för att jag inte har svarat? För jag hade inte ens hunnit se det. 13 minuter senare så säger ni att ni kommer stänga ner min kanal.
Ja, i alla fall, det kanske blir rörigt nu, men jag hoppas att ni förstår i alla fall. Och alltså jag hade sån grov ångest för att bara i röd text, vi kommer stänga ner din kanal inom 24 timmar. Men i alla fall, till slut löste det så. De fick ju den här verifieringskoden. Och sen så skickade de ett mail igen och sa att nu kommer vi, det har fungerat, vi har kommit in på din kanal och vi kommer nu att... jag blir bara nervös bara när jag tänker på det här. Men vi kommer i alla fall granska din kanal och innan du kommer skicka ett mailbesked inom 24-48 timmar så får du ett svar om din kanal kommer att stängas ner eller inte. Och då skrev jag ett mail, för att vi hade ju mailat intensivt under så här få minuter. Då skrev jag ett mail, jag kan inte logga in nu. Jag loggade in på min app, studio app, YouTube studio. Allt stod noll, noll videos, noll, noll, noll. Inga videos, alltså allt var borta. Jag loggade in på datorn, allt var borta. Ni kan inte fatta hur jag kände då. Alltså jag hade sån panik, grov ångest över att nu är kanalen borta. Alltså det här, this is it. Åh herregud. Och då skrev jag bara, men jag kan inte ens logga in. Alltså hur kan det ha blivit så här att försöka liksom få något svar? Alltså ska det verkligen gå till så här? Det kändes orimligt. Jag hade liksom inte ens gjort någonting. Och då får jag inget svar. Jag får inget svar på 15 minuter, jag får inte svar på 30 minuter och jag tyckte det var konstigt för att jag hade ändå mailat så intensivt. Och jag började googla runt, bara fake, alltså spam och typ så här. Jag kom in på massa olika sidor om hur det här var fake. Att det är så här de gör för att hacka sig in på olika konton. Alltså paniken jag fick då. Jag fick sån grov ångest och jag fick panik, jag grät och jag bara, vad ska jag göra? Är det någon som har hackat sig in nu? Ännu värre. Så det första jag gjorde då, det var ju att byta lösenord. Och så fort jag hade bytt lösenord så sökte jag upp alltså YouTube support. Men det finns en sån här chattfunktion. Så då började jag chatta med en tjej och hon började guida mig. Hon bara, men prova logga in och ut och bla bla bla, gör så. Och så då testade jag det. Efter att jag hade bytt lösenordet så kom min YouTube tillbaka. Så jag kunde se mina videos, jag kunde se mina prenumeranter. För det stod liksom noll prenumeranter, noll visningar, noll allt. Så det kom tillbaka efter att jag hade bytt lösenordet. Så det var ju steg nummer ett. Men ni ska ju aldrig hamna i den här situationen, hoppas jag. Efter det så fick jag tillbaka. Men jag, eller jag är fortfarande livrädd. För att alla liksom kontouppgifter, allting finns ju på YouTube. AdSense och allting. Man kan ju liksom adress. Allt finns ju det privata om man väl har kommit sig in. Så att jag var ju väldigt liksom, är fortfarande väldigt nervös. Men hon sa det. Skicka en print screen på de här mailen du fick och vad du skulle göra och allting och berätta hur läget är, nu kan du logga in och allting. Så hon hjälpte mig, var jättegullig, och jag skickade all information till henne och hon sa att vi kommer kolla igenom din kanal och så återkomma. Med den här videon vill jag helt enkelt bara säga, alltså herregud hörni där ute, var försiktiga, håller ni på med YouTube, alltså lita inte på någon som säger att vi behöver dina inloggningsuppgifter, för det ska de kunna logga in oavsett, vad de kan göra vad de vill. Så svara aldrig på någonting som ni får på mailen. Och en annan sak, kolla, för jag kollade ju inte ens på mail. Det stod ju bara YouTube support som använder namn och mail. Men det var ju någon jättekonstig adress och... Nej gud, lär er av mina misstag och gör, alltså lita inte på någonting som ni får på mejlen, för det kan bara vara ett verktyg för att de ska hacka sig in och ta uppgifter. Och det som skedde efter då, det var att ett nytt Gmail-account, alltså en annan användare likadan som min, skapades. Så det var helt plötsligt två stycken Leavalin-adresser. Jättemärkligt och jag är fortfarande nervös. Jag hoppas att ingenting har hänt. Men jag känner verkligen så här, mitt ansvar. För jag kan tänka mig att de här sitter och mailar ut tusentals av olika YouTubers dagligen. Och hon som hjälpte mig på YouTube sa att vi kommer ta upp det här med de högre, alltså cheferna, och ja men, försöka få bukt på det här problemet, för att det är ett problem. Men som sagt, jag såg att det fanns andra YouTube-videos på engelska där de har varnat om att det här är fake. Fake, fake, fake. Och får ni det här mejlet hem på eran e-mail, alltså gör aldrig det jag gjorde. Skicka ingen information, ignorera. Har ni frågor eller funderingar, vänd er till chatten. Och jag hoppas att ni verkligen har lärt er av mina misstag nu. Och jag hoppas att ni uppskattar att jag delar med mig av den här informationen. Var då för guds skull försiktiga. Och även ni som inte håller på med YouTube, var försiktiga när det kommer till mail. Var, alltså ha en magkänsla och förstå er på att
det är inte alltid sanning i allting som man läser och ja. Folk vill luras och göra dumheter helt enkelt. Så är det med den saken. Men jag hoppas att ni uppskattar dagens video. Tryck er en tumme upp och ta hand om er. Så ses vi snart i en annan video, en roligare video här på kanalen. Puss på er!